Uppdrag granskning ikväll. Om scientologerna. Var finns de idag? Har ni utrett vad det är för organisation ni stödjer med skattemedel? Scientologkyrkan, om det är det du pratar om, så är det inte det som... Det har vi aldrig, vad jag vet, utrett. Det är det som är hela poängen med frontorganisationerna. Man ska sprida scientologiskt tänkande utan att tala om att det är scientologi då. Välkommen till Uppdrag granskning. Det stormade rejält kring det hårt kritiserade scientologirörelsen på 90-talet. Många ansåg att de var en av världens farligaste religiösa sekter. Andra såg dem som ett vinstdrivande storföretag. Men vad hände sen? Och var finns de idag? $75 million years ago, a galactic evil overlord called Xenu was in charge of many, many planets. And there was too many people on the planets, and so he decided to kill off most of the population. Har ni utrett vad det är för organisation ni stödjer med skattemedel? Det blir en komplett fiende till oss, va? Det här reportaget handlar om den hittills okända länken mellan ett antal maskinskrivna direktiv, en ond rymdhärskare, 156 svenska kommuner och Tom Cruise. So what do you say, we need to clean this place up? Huh? Yeah! Okay. Dweller H. Jag gick på en gata i Göteborg, nyinflyttad. Blev kontakt av en person som ville att jag skulle göra ett personlighetstest. Vilket jag gjorde. Och i den bedömningen av testet så tyckte han att jag hade lite svårt för att kommunicera. Eller jag var riktigt usel på att kommunicera, tyckte han. Och att jag borde göra kommunikationskursen. Det kostar 100 spänn, så det var inte mycket pengar att prata om då. Och ja, på den vägen blev det sen. Man sugs snabbt upp, man ska liksom tillbringa all sin lediga tid i rörelsens regi på något sätt. Man går på kurser, man är med på events och de ringer en, de pratar med en hela tiden och man får liksom aldrig en andningspaus. Och det är en uttänkt strategi att fånga upp folk. Nej, men det tycker jag är viktigt också. Hur gammal är hon? Håkan Järvå spenderade 14 år inom scientologin innan han hoppade av i mitten av 90-talet. Idag är han psykolog och utbildningen har hjälpt honom att förstå hur allting började. Hur de positiva känslorna efter de första kurserna drog honom djupare in i rörelsen. Där vägen smalnade och det var svårt att vända. Allt oönskat beteende bestraffas. Man har vissa inslag som jag skulle beteckna som hjärntvätt. Det handlar ju om att omprogrammera individen till att bli en god och nyttig scientolog helt enkelt. Scientologirörelsen föds i början av 1950-talet. Grundaren är science fiction-författaren L. Ron Hubbard och konceptet kan beskrivas som en slags religionsfilosofi som saluför bron till total frihet. Medlemmarna uppmanas köpa en lång rad kurser. Målet är att bli clear,
Ett slags supermänskligt tillstånd utan en lång rad sjukdomar och med perfekta sinnen. Är inte du fysiskt trött? Nej. Det krävs att medlemmarna ständigt underkastar sig omfattande utfrågningar med en så kallad e-meter, en form av lögndetektor. Så här beskrivs den i Sveriges Television i början av 70-talet. Det rent elektriska motståndet i kroppen förändras. Och det förändras kraftigt. Beroende på hur pass stark upphetsning eller hur pass starkt obehag som den här situationen innebär. Det är det som man alltså mäter? Det är det som man mäter med e-metern, just det. Scientologerna menar alltså att e-mätaren är ett oskattbart hjälpmedel för att mäta människans mentala tillstånd och förändringar av det. Här är en bild där grundaren Hubbard kopplat upp en tomat till en e-meter. Scientologikyrkan i Sverige har sedan mitten av 90-talet levt en tillbakadragen tillvaro. Men i USA har rörelsen stort inflytande och makt. Ledningen hävdar att man har 10 miljoner medlemmar världen över. Och en rad kändisar som John Travolta och Tom Cruise gör sitt bästa för att skänka organisationen goodwill och trovärdighet. I think it's a privilege to call yourself a Scientologist, and it's something that you have to earn. And because a Scientologist does, he or she has the ability to create new and better realities and improve conditions. Men Scientologirörelsen har sedan starten fått hård kritik för sina metoder. Kritiker och avhoppare har förföljts och trakasserats. Bokstavstroende, tankekontroll och hjärntvätt är återkommande begrepp. De som väljer att låta sig rekryteras på allvar uppmanas att skriva på avtal på 1 miljard år och kan hamna i den uniformerade delen, Sea Organization, som kräver total lojalitet till rörelsen. Det övergripande målet för Scientologirörelsen, menar Håkan Järvå, är att alla på jorden ska bli scientologer. Det är en totalitär rörelse med ambition att ta över världen. Den har en politisk agenda egentligen, maskerad som religion. Det här är ett av grundaren Hubbards många policybrev där han beskriver hur rörelsens medlemmar ska agera för att nå framgång. Depopularizing the enemy to a point of total obliteration. Men det handlar inte bara om att bekämpa motståndare, utan också om att winning overwhelming public support. Men att få brett stöd från allmänheten har varit svårt för en rörelse som ständigt pekas ut som vinstdrivande sekt. Det är här Scientologirörelsens så kallade frontorganisationer har en central betydelse. Det finns en mängd policy där man liksom gör upp strategin för hur man ska sprida Scientologin. Och det är det som är hela poängen med frontorganisationen. Man ska sprida scientologiskt tänkande utan att tala om att det är Scientologi då. Scientologins frontorganisationer, den dolda sidan av rörelsen. Finns de i Sverige? Och vilka är de i så fall? Och är det till och med så att skattepengar går in i Scientologirörelsen? Vi ber landets alla 290 kommuner att söka i sina arkiv 5 år tillbaka i tiden. Resultatet fyller 3 tjocka pärmar med fakturor som vi tar med oss på en lång resa runt om i landet. Köper ni några tjänster av Scientologirörelsen? Det är svårt att tänka, men jag har inte hört talas om någon. Vi har köpt tjänster ifrån ett företag som heter Narconon. Och det företaget är kopplat till Scientology. Narconon. Med sin bas i skånska Eslöv driver föreningen Narconon ett behandlingshem för